Hej hej! Idag så tänkte jag att jag skulle göra ett nytt försök på att gå upp på den toppen som är Städjan. Så ja, här är ju Städjans naturreservat. Så jag ska gå vinterleden upp. Så då kommer jag gå där. Alltså kommer jag gå längs med kammen upp dit och så upp på toppen där. Så vill jag påminna att inte glömma bort och gilla och prenumerera om ni gillar våra filmer och vill se fler äventyr. Jag brukar säga det på slutet, men nu tänkte jag även säga det i början. Det finns här nere. Så, men nu är det nog dags att gå upp dit. Igen. Denna gången så är jag lite mer uppdaterad med annan utrustning än snöskor förra gången. För det gick ju inte så bra förra gången. Jag fick vända om. Jag har ju aldrig varit på Städjan på vintern. Jag har bara varit där på sommar och höst. Så jag tänkte att nu är det dags. Så, och just att förra gången jag var ute så var det sent på eftermiddag. Nu är det tidigt på morgonen istället. Så nu tror jag nog att jag ska kunna komma upp där utan problem. Fasta stolet. Ja, det var nog ungefär hit jag kom förra gången. Ser man Städjan framför oss. Det är en liten morgonbris bara. Där är det fjäll. Och så en fantastisk soluppgång. Sommarleden går ju där på den sidan. Och nu kommer jag gå den andra leden som går upp här. Sen kan jag inte svara på exakt vad den kallas vinterleden, men jag kommer gå där. Det börjar bli varmt. Det är varmt riktigt. Här skit också. Ena stighuden gick av. På den lilla sidtoppen upp Städjan. Och enligt klockan är det 1077 meter. Så är första 1000 meters topp avklarad med turskidor. Eller rättare sagt på vintern. Det är inte långt kvar. Det känns nästan som att jag har blivit varm.
var i toppen, städja. Så jäkla gott. Får komma hit. Äntligen! Äntligen! Woo! Och sicken morgon. Jag är helt vindstilla. Och det är absolut inga 15 minus som jag hade där nere där jag började. Det fanns F5. Helt högt. Helt högt. Jag hoppas ni gillar den här lilla turen på städja jag tog. För nu kommer jag ju äntligen upp. Om ni gillar vad vi gör, både på egen hand och hela familjen, så finns det ju prenumerera och gilla-knapp här nere någonstans. Eller titta på fler av våra filmer, kommer säkert tipsa efter. Så hur är det nu Lilly säger? Eller vi säger. Hej då, vi ses en annan gång. Glöm inte gilla, prenumerera om ni vill se mer äventyr med oss.